En typisk dag på Wallenstam innebär att jag kommer in på kontoret ungefär vid 7-tiden och kollar att våra system är uppe och rullar så att de är redo när användarna loggar på senare under dagen. Jag jobbar med vårt ärendesystem också, kollar att inga gamla ärenden står obesvarade. Jag går runt i huset och kollar att alla skrivare är igång. Jag går även och kollar att konferensutrymmena fungerar som de ska. Här på Wallenstam är vi ungefär 15 personer på IT-avdelningen och vi jobbar väldigt tätt tillsammans trots att huvudkontoret är i Göteborg. Men jag sitter ju alltid i nära kontakt med dem eftersom vi sitter med videolänk igång hela tiden. Så på det sättet så tycker jag att vi löser problemen mycket snabbare. Det är mest utmanande när något verksamhetskritiskt system ligger ner och påverkar flera användare. Det blir lite stressigt, men jag tycker det är kul ändå eftersom man får felsöka och undersöka på ett helt annat sätt. Vi på IT tror att vi ska vara nära användaren. Vi vill hellre gå till deras skrivbord och hjälpa dem på plats. För det uppskattar de och då passar vi även på att bygga upp en bra relation till dem och lära ut nya saker. Att jobba på Wallenstam, det är något speciellt. Det är någon speciell känsla man har här, tycker jag. Väldigt familjärt och alla är jättetrevliga. Och eftersom teamet är så brett, de jobbar med så många saker, så kommer man alltid i kontakt med olika områden inom IT. Till exempel så har jag jobbat mycket med webbutveckling, generell utveckling, administration och system och så. Så det är mycket man kan göra.